Mittemellan där och där som var förut. Och så ska vi ha Olles kömikrofon. Hallå, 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 hallå. Jo, hör mig, hallå. Woho. Ja, du, det kan du lägga här också. Olles kömikrofon. Fredrik, woho. Hej Olle. Hej, hej, hej. Det räcker dig. Det var bra. Då tar vi en nacke. Och snälla oss sen. Thank you.